är omöjligt. Nej. Så ta det lugnt. Men du, hela kåken är ju ramsned. Ramsned? Hur menar du då? Kolla här. Det är bra, så fan. Den är alldeles sned. Nej, den är rak. Det är huset som är snett. Ja, men ja, vad gör man då? Ja, du. Det kostar en del.